They call it the German Monaco. However, I'm pretty sure the weather in Monaco is a lot better than here today. Yesterday we had extremely hot conditions. Today, rain and very different weather conditions. And I'm here with Bruno Spengler now, who actually won here last year with similar conditions. It was raining. What do you think today? You're starting from P7. Are you going to be able to pick up the speed? I mean, anything is possible today, I guess. Yeah, for sure. Everything is possible. It's going to be very tough today. This morning in the warm-up already, we had a lot of aquaplaning on the straight because a lot of water was standing here. So it's going to be a very, very hard race. Starting from P7, you know, you don't see much. In the first couple of laps, you don't see anything, and this is going to make my race tough. Last year, I started from pole, and I was also very quick in the rain here. And this morning, also in the warm-up, I was quick in the rain. So I'm looking forward to the race. My biggest thing is to get through the first few corners without anybody to crash into me or without having any incident. And then from there on, you know, with a good strategy, these conditions can for sure help us to go up front, and that's what we're going to try and do. But at the moment, if I look up in the sky, the sun's coming up a little bit. What are you hoping for, rain or hopefully dry? Well, I don't know, you know, because rain would be also good for us, definitely. But if it's drying out, you know, it's a little bit of a poker game or a lottery. And when you start from the back, it's always a little bit better when the conditions are tricky. So let's see. We take it as it comes, and I'm looking forward to the race. All right. Thank you very much. Best of luck, Bruno Spengler. And now to our commentators. Bruno Spengler där, ja, som naturligtvis hade synpunkter på vädersituationen. Som naturligtvis kan bli lite stökig då. Om det håller på att torka upp som det gör nu. Spengler som startar ifrån den sjunde rutan. För övrigt en lite närmare titt på banan då, som vi kan komma till lite senare. Ni kan ju följa de här bilderna så länge. Men hur kommenterar du Spenglers intervju där och det han sa? Det är ju inte helt ovanligt att den största bekymret man har här är ju spray. Att man som begränsar sikten och sen att de första gäller att ta sig igenom de första kurvorna, för det är där de stora chanserna finns att ta sig framåt, och det är där man kommer att chansa lite grann. Han kommenterade också att han gillar när det är blött. Han vann förra året i liknande förhållanden. Nu verkar solen vara på väg fram och vi får ett sånt där race som vi brukar gilla, nämligen att det torkar upp. Ja, det brukar ju alltid ge lite extra krydda till det. Det förändrar förutsättningarna en hel del och det blir lite chansartat, och det gäller att tänka till och inte förhasta sig. Så att en extra liten svårighetsgrad tillkommer där. Samtidigt som de här grafiska bilderna över banan då rullar vidare, så kan vi konstatera att det här är ju ingen svår teknisk bana, snarare tvärtom. Nej, det är den inte, men den är svår ändå. Den är väldigt ojämn och den är framförallt väldigt bred. Och det gör att det blir svårt med referenspunkter. Den här banan handlar om att pricka in bromspunkterna perfekt och ha en bil som är bra under inbromsningarna. Mm. Jag vet att Mattias Ekströms ingenjör hade hoppats på torrt race. Nu ska vi höra för intervjun med Eduardo Mortara som vann senast. Yeah, yesterday it was a quite tough qualification for us. We didn't actually find probably the best setup, and I was struggling a little bit, you know, to find some confidence with the car. But hopefully we learned from it, and we'll see. But now talking about confidence, 4 weeks ago you won at Spielberg. I bet that felt really, really good. It was for sure a fantastic feeling. My first victory in DTM, first victory also for Team Rosberg in DTM, and the first victory also for Audi in this new DTM era with this new DTM A5 DTM. So yeah, for sure a really nice feeling, and I hope that we are gonna make other good results. And how good do you think will you do today? I mean, you're starting from P10. It's definitely not too easy to get onto the podium from P10. For sure, it's difficult, but. I see the positive sides of yesterday. We managed to spare a new set of tires that we are going to use in the race. The pace of our pace should be also quite good. And I think if we manage to make a good start, then everything is possible. All right. Well, thank you very much. Best of luck. I'm sure it's going to be a very hot race. Thank you. Eduardo Mortara där, som förklarade att han naturligtvis var glad över att ta Rosbergs första seger, Audis första seger med den nya bilen och sin egen första seger. Nu startar från tionde startrutan. Ni ser startgriden rullande i bild här då med Ekström alltså från fjärde rutan. Tionde startposition blir ingen lätt uppgift för honom att ta sig upp. Det blir det definitivt inte. Kan naturligtvis ha hjälp av att han har ett extra set däck tillgängligt och att han
Men skulle jag vilja säga, Audi har inte sett så superstarka, även om Mattias är den enda av dem som har sett någorlunda konkurrenskraftig ut. Så det blir ingen seger för Montara här, det tror jag inte. Nej, det känns väl inte så sannolikt, nej. Och som sagt, Mattias är den enda riktigt bra Audin så här långt. Och han var väldigt besviken efter kvalet igår. Inte så på att han blev fyra, men att han var så långt efter. Ja, det handlar ju om tusendelar och hundradelar hela vägen. Men sen fick han inte till det i kvalet helt enkelt och var lite konfunderad över att den var flera tiondelar långsammare. Mm, för det var ju precis det. Det var 23 hundradelar fram till Gary Paffett då, som tog hand om pole position för Jamie Green. Mattias Ekström som var snabbast på morgonens uppvärmning, men den var helt annorlunda förutsättningsmässigt än det vi kommer att se nu. Det var skyfall verkligen och verkligen blött. Nu är det ju upptorkande som det ser ut i alla fall över Norrisringen. Det ska bli spännande att se vad det erbjuder för typ av race. Ja, det ska framförallt bli spännande att se vad startar man på för däck här. Kommer man att chansa lite grann eller kommer man att gå för regn? Gary and Gary, obviously at the moment it's going so well for you. You're the leader of the championship and starting in pole, best conditions. However, I mean with the weather we don't know what's happening, but how's your feeling? Really good, as you say. It's continued good form yesterday in qualifying. Pole position is, especially in these conditions, the best place to start. So it's quite different. We had a little bit of wet running this morning, but not too much. We had quite a big storm, and yeah, with a lot of rain, it's quite difficult around here with the aquaplaning. But you know, it's the same for everybody. We've just got to go and see what happens, and certainly starting at the front is the best place. So yeah. And last year, I mean, you ended up in the wall because of the rain. Now at the moment, it's pretty dry, but I think it's at two o'clock. It's supposed to rain. Are you going to be just driving really carefully then, or just what do you think? How's that going to go? No. Well, I mean, last year we had a technical problem with the car, so it wasn't anything that I did. So no, last year I was in with a shout with the wind in the rain. So hopefully we can do the same this year. All right. Well, best of luck. Thank you so much. And obviously with Mercedes-Benz in the first row, that is looking very promising. So back to you two, Andrew and Ben. Ja, Gary Paffett där som trodde på bra förutsättningar. Det är i alla fall bäst att starta alla längst fram. Ja, framförallt så är det ju det här som vi sa förut, sikten som är det viktiga. Och jag tror inte att Gary Paffett, han är tillräckligt erfaren för att kunna behärska vilket underlag som helst. Och har helt klart en fördel av att starta i pole position. Vi ser att det fortfarande är duktigt blött där ute och något annat än regndäck känns inte sannolikt just nu i alla fall. Det är regndäck, helt klart. Och då är den stora frågan, kommer de att räcka? Till hur länge kommer de att räcka, så att säga? Hur kommer de att se ut på de olika bilarna fram till dess att det torkar upp? Nu hörde vi också att det talas om att regnet ska komma igen då till klockan två. Det är ju en halvtimme in i racet ungefär då. Vi får se hur det blir med den saken. Vi ska ta en kort paus härifrån Norrisring. Men vi är alldeles strax tillbaka, så stanna kvar. DTM Race ifrån Norrisring är det vi laddar för fulla magar med Gustav Farfus här från den tredje startrutan. Snäpp bredvid honom alltså Mattias Ekström. Spännande start att vänta då med lite skakiga förhållanden från F3-racet tidigare i förmiddags. Det var ju rena parodin mer eller mindre. Det gick inte att köra i de förhållanden som var. Nej, det var ju alldeles för blött naturligtvis. Och helt riktigt så rödflaggade man racet ungefär halvvägs för att inte riskera säkerheten för de där ungdomarna. Nu är det betydligt bättre, men jag garanterar det kommer alltid vara någon som chansar lite grann, missar bromspunkten in i första kurvan och där det gäller det verkligen att hålla tungan rätt i mun. Jamie Green, Mr. Norrisring, har vunnit tre av de fyra senaste loppen här på Norrisring och han är ju definitivt med i diskussionen idag också nu, för nu för en gång skulle han ju kvalat in högt upp och det har han inte gjort tidigare den här säsongen. Och det är ju så att när du har en bana där saker och ting, oavsett om du har haft tur eller har framgång, du har med dig det och det ger en otrolig styrka. And obviously Mercedes-Benz in the first row, do you have a good feeling for this race? Well, it's going to be a little bit of a lottery, probably. It's wet, and I think it would have been right to start behind the safety car to get more heat in the tires. And, well, I'm afraid we're going to have a safety car anyway after one lap, because it's so slippery, and, well, let's hope we make the best out of it and have a good race. But one thing's for sure, Gary's on fire, and Jamie's doing extremely well as well. What do you think? Apparently at two it's supposed to rain. What is your prediction for that? What do you think?
Probably it stops for a while and then it comes back again. I would be surprised if he could use slicks during the race. I think it's a very, very difficult circumstances, but hopefully we can make something out of our front row. And hopefully, if I may quote you, you don't want the, what did you say, crash as crash can. That's one thing we don't want. No. Well, it's easier in these conditions, obviously, but I think everybody will behave. All right, thank you very much. Best of luck for the race, and back to you two. Ja, lite tur tycker jag att inte Norbert Haug är den tekniskt ansvariga, för att när han säger såna här saker som att fler varv bakom pace car för att bygga upp temperatur i däcken, ja, det funkar inte när det är så här brött, utan snarare tvärtom, då blir däcken bara kallare. Framförallt är han rädd om sina märsor längst fram i första led. jag tror säkert men, att han... Det är ju naturligtvis väldigt ovisst med sånt här underlag, och precis som jag sa, den här mycket, mycket tajta hårnåren i slutet på den här långa, mycket snabba raksträckan kommer att bli problematiskt för alltid för någon att få stopp på bilen där. Mm. Han var inne på att säkerhetsbilen kommer att komma ut i alla fall, även om vi inte får den att starta fältet mer, och eftersom det kommer att bli så stökigt. Och det är väl snarare så att när han tyckte att vi skulle starta race bakom en safety car, så var det nog mer det han var ute efter än däckstemperaturer. Då tar folk på plats. Oerhört populärt race där på lilla Norrisring, där det alltid kommer mycket folk. Det är ju semestertider förstås i Tyskland, och det är många människor som har tid att komma. Och trots väderförutsättningarna är det många som har slutit upp på läktarna nu då, när alla de 22 bilarna står uppställda där ute. Där Norbert Haug nu promenerar in i depågatan igen. Och ja, vi får väl se om han har rätt i sina förutsägelser. Och sen oavsett semester eller inte, just Norrisring här är ju ett otroligt klassiskt race och har ju pågått hur länge som helst. Och DTM vet vi ju hur populärt det är, så att jag är inte förvånad över att det är mycket folk oavsett väder här i Nürnberg. Jag ska säga att depåfönstret öppnar vid varv 21 och avslutas vid varv 63. Mellan varv 21 och 63 så är det alltså två depåstopp som ska klaras av under racet. Och som sagt, knappast troligt att det blir några torrdäck överhuvudtaget i det här racet. Definitivt inga nu inledningsvis. Och sen är frågan om hur aggressivt man har ställt in bilarna då för livslängden på de här regndäcken. 83 varv ska köras för övrigt på den här banan som är 2,3 km lång. Varvrekordet är från 2008 innehav Bruno Spengler. Just nu så kommer inte det att vara hotat i rådande förhållanden. Här står David Coulthard som till slut rullar iväg. Inte David Coulthard, det var det inte. Det var Timo Scheider. Timo Scheider som misslyckades kapitalt, får man väl säga. Inte fick till någon ordning på sin Audi överhuvudtaget och startade väldigt långt bak. 28. Förlåt? 28. 21, ja. Så långt bak så jag kunde knappt räkna. Baffert igen då längst fram, hans andra pole för säsongen. Jimmy Green snett bakom honom, sen är Farfus Ekström, alltså Ralf Schumacher, Martin Tomczyk. Och bakom Tomczyk så har ni ju Bruno Spengler, Christian Fittoris, Prio Mortara, Rockenfeller Tambay, Alba Kurt Coulthard, Joey Hendrik Werner, Wickens Meri, Wolf Molina Scheider och Rell Frey allra längst bak. Paffett som är den enda som har vunnit två race så här långt i år och som verkligen är i toppform och trivs med den här nya mässan. Och den stora frågan är det någon som kommer att rå på honom? Han har ju hamnat riktigt, riktigt medflyt, det kan vi ju konstatera. Mm. Inget flyt här förra året alltså, som vi hörde, några tekniska problem och hamnade i muren i regnet som var den gången. Verkar bli ytterligare ett varv som man får ute på banan då för att bekanta sig med förhållanden helt enkelt. Ja, det kan vara ganska bra. Den här banan är ju så kort, den är ju bara 2,3 km så det skadar väl inte att de gör ett par eller ett extra varv. Här har vi överblick över just den här första mycket, mycket tajta hårnålen, kurva 1. 250 km timmen lite knappt innan inbromsningen in i den där hårnålen då, och det är ju frågan hur man hanterar just den biten så småningom då. Nu kommer man nog inte upp i den farten här i början på racet, och speciellt med tanke på att det är så blött som det är. Den där sista lilla knäcken på rakan innan man kommer ut i start och mål där är tveksamt om man... Ja, man kan säkert hålla fullt igenom, men det gäller att vara försiktig där och inte tappa greppet tillbaka. All personal har klivit in i garagen där de måste hålla till då i samband med starten. Får alltså inte vara någon folk ute vid depådiskarna inledningsvis här.
utan det är första starten har gått så man får kliva ut till sina respektive diskar där ute då och följa racet på normalt sätt. Nu är man i alla fall på väg fram mot sina startpositioner. En skön HD-kamera in i Jamie Greens bil. Man ser väldigt tydligt förarmiljön för britten då som laddar nu för att hålla temp i bakdäcken framförallt och för att komma av linjen så snabbt som möjligt. Ser att Paffett är ju smart, han håller nere tempot. Allt för att få stå så kort stund som möjligt på och vänta på att de andra ska linea upp bakom. Rutin. Mycket rutin i det avseendet. Och som sagt, det kallnar fort om man blir stående för länge och väntar på att de andra ska inta sina startpositioner. Här har ni honom i närbild, Gary Paffett. Nu gäller det att hålla koll på Mattias också. Mattias Ekström alltså som står rakt bakom Jamie Green från ruta 4. Gustav Farfus rakt bakom Gary Paffett i ruta 3. Viktigt, viktigt att komma iväg bra. Få hjulen att rulla lite grann innan du gör för mycket kraft, för mycket hjulspinn här. Och du kan ha 10 bilar passerande. Väldigt, väldigt viktigt som sagt var att rulla första metern här. Startsekvensen är igång, vi har grönflagg i kö. Nu släpper vi alldeles strax iväg fältet härifrån Norris Ring. Där har vi dem iväg och alla ställer sig mer eller mindre på tvären. Mattias gör en bra start i uppe. Försöker att titta lite grann på insidan om Jamie Green, men där fanns ju Farfus så det fanns ingen plats. Han är på insidan av Jamie Green, ligger kvar bakom honom nu. Kommer att knuffa Green framför sig ner mot den första kurvan och bromsar så tidigt och kan. Oj, Farfus går på insidan av Mattias, Paffet snurrar, Mattias fastnar i all den här bråten. Även Farfus blir stående där nere. Det var ju olyckligt. Paffet ställer till med alltihop och säkerhetsbilen är alldeles strax ute. Det är Mortara som står med nosen emot och kan ha med sig både Scheider och Frey där nere. Och stackars Gary Paffet. Ja, som bara får stå och vänta. Oj, vilket... Visst är det? Ja, det är Schumacher i täten. Ja, det är det. Ralf Schumacher före Martin Tomczyk. Och var tog Andy Spengler på tredje och sen är det väl Green på fjärde. Jag har safety car. Jajamän. Inte förvånad. Ralf Schumacher såg till att han hade fritt spel utrymme där i kurva 1. Haft en bra helg, kvalade femma. Verkar komma in i det här riktigt, riktigt bra. Nåväl, säkerhetsbilen står här och väntar på hela fältet som alltså leds av Ralf Schumacher som vi kunde se. Före Martin Tomczyk och Bruno Spengler. Här kommer Mattias in med en trasig framända på sin bil. Behöver få nytt karosseri fram till. Jag vet inte, jag tycker faktiskt att Farfus var ju aningen oförsiktig där. Kom med väldigt fart på in, så jag fattar inte vad han skulle in där och göra. Precis som jag sa, alltså, det är alltid någon som missbedömer fästet lite grann och kommer att låsa upp där. Och det var Farfus. Jamie Green var ju faktiskt smart. Han såg att Mattias fick en bättre start men täckte upp väldigt, väldigt väl på insidan. Och sen Farfus missbedömde situationen. Och ni såg att det bara rann vatten i kylan fram till på Audin som Mattias kör och det är färdigkört för hans del och det har nog säkert att göra delvis med lite knuffande här. Titta på Farfus som tappar positioner och så får han lite panik och tränger sig in på innen där och det är definitivt han som ställer till det. Men Paffet däremot, det hade ingenting med den här situationen att göra. Han ställde till det på egen hand. Jag ser inte riktigt var Mattias. Jag tror att det är så att han bonkar på Jamie Green lite för mycket. Redan här är han inne i Green och här kommer Farfus på insidan, trycker Mattias framåt och det vart ju eländigt värre. Massor med bilar som blev stående. Farfus också, här har ni bilder från Joey Hans bil. Ja, de här bilarna är lite väl stora för ett sånt här trångt nålsöga som det här är. Och med brött underlag dessutom så var det här inte helt oväntat. Det är inte utan att man kan hålla med Norbert Haug lite grann. Kanske hade varit bra med en säkerhetsbilstart för att få alla på ett led. Jag undrar om Green i sin tur petade till Paffett en aning, en lilla extra som räcker för att få en bakdäcken att tappa greppet. Mycket tänkbart att det var på det viset. Stackars Paffett blir stående och precis fel håll här och bilarna bara försvinner förbi honom. Jamie Green längst fram tappade ju också massor med positioner. Nu har ju Mercedes i alla fall. Ja, visst är det. Jamie Green kör på Gary Paffett där.
Ja, och det är möjligt att han fixar en liten knuff av Mattias eller Farfus där. Så att riktigt kaos. Faktum är att det här tycker jag öppnar för Ralf Schumacher som har sett mycket, mycket stark ut under helgen. Och ja, ska det vara hans tur kanske? Vi ska inte räkna bort de båda BMW-bilarna heller, för jag tror att de kan bli farliga. Både Tomczyk och Spengler har ju varit bra med så här långt under säsongen nu när det är grön flagg och omstart. Vi har Jamie Green också med, fortfarande på en hyfsad placering nummer 4. Sen är det Fittoris, Priot, Tambay är bäst placerade. Audi just nu först på 7:e plats med Rockenfeller som 8:e man. Ja, det är ju så att vi har inte sett hur bilarna funkar riktigt på blött underlag. Vi såg ju att i kvalet att Mercerna var aningen snabbare än konkurrenterna. Men det kan helt förändras när det blir regn på banan. Oj, Susie Wolf var det som var långt, långt ute där. David Coulthard tog sig förbi Mike Rockenfeller också. Här har ni honom. Coulthard i den rödgula Mercedesen framför den gröngula Audin då som Rockenfeller kör. Coulthard uppe på en 8:e plats just nu, men det är Ralf Schumacher som leder styrkorna än så länge då före Martin Tomczyk och Bruno Spengler. Men Tomczyk är snabb här, riktigt snabb. Har bättre fäste än vad Ralf Schumacher har. Och han kommer att bli uppvaktad mycket, mycket hårt här av Tomczyk. Varv nummer 5 påbörjas fortfarande med Ralf Schumacher längst fram före Martin Tomczyk som sagt. Tomczyk som provar lite alternativa spår ut ur sista kurvan. Och för svensk vidkommande är alltså Mattias Ekström redan borta då efter den första kurvans incident där han var ihop med Jamie Green som vi bedömde då och skadade kylaren fram plus en hel del annat karosseri. Tomczyk laddar hårt in i chikanen, för hårt, men reder ut den situationen. Hörde från ombordkameran där på Spenglers BMW att otroligt lite fäste i bak, måste vara jätteförsiktig med gaspedalen. Jag har redan fått en ganska stor lucka här i Rockenfeller förbi igen. Ja, visst är han det. Han har gått förbi David Coulthard och nu går han också förbi Adrian Tambay här. Då är han uppe på en 7:e plats i sånt fall. Tambay vill inte ge upp, tar ett alternativt spår, men det var väldigt alternativt skulle jag vilja säga. Nästan uppe på läktaren och kör. Ja, passeras då även av David Coulthard som verkar lite på hugget här faktiskt. Både han och kör ihop. De är ihop lite grann och det gnuggas lite karosseridelar mellan Tambay och David Coulthard. Vi ska se när de kommer ur vattensprayen här, vem det är som är först av dem. Och det är Coulthard. Även Wickens är högt uppe. Exakt, och sen är Priot där nere, Meri som passeras av Joey Hand. Meri har ingen rolig resa där nere och sen längre ner då har ni Farfus och Gary Paffett. Paffett som jag bedömer på 18:e plats. Oj, titta vad han missar Timo Scheider där. Scheider har en skada på framänden på sin Audi som väl inte underlättar för hans del naturligtvis. Har säkerligen en hel del understyrt. Faktum är att det är bara Mattias Ekström som fick bryta efter den där första kurvan incidenten. Det är ju lite märkligt att det var han som råkade mest illa ut. Han var ju inte riktigt ihop så där kraftigt som han tyckte. Nej, det var han verkligen inte, utan han försökte bara hitta ett ganska säkert spår och blev offer för andras optimism helt enkelt. Otur för Mattias. Framförallt då för Augusto Farfus då som klämde sig på insidan om kurben där och tog med sig delar av karosseriet. Här faller nu Tambay tillbaka ordentligt. Han har inte en chans i kurvorna. Nej, och kolla här Tomczyk. Just i chikanen där så är han ruskigt snabb. Har lite andra spårval än Ralf Schumacher har där. De åker 2 meter längre in nu i det här väglaget. Tomczyk laddar på när de ner vänder för att ta sig upp mot start och mål igen. Det här kommer att bli ett långt race. Ni ser själva hur varvtiden är upp mot 1 minut. Och det går inte speciellt fort. Vi pratar om ett annat spårval ut ur chikanen där. Det är ju så att i övergången mellan asfalt och betongplattorna så är det en sänka och där är det vattensamling, det är blötare där och därav så är man lite försiktig. Ralf Schumacher fortfarande i ledningen alltså. Det är långt fram till dess att det är dags att byta till däck för första gången. 21 varv öppnade på fönstret vi alltså. Han har en ruskig fart in i chikanen här. Mm, han vill prova där. Ja, han vill försöka stjäla spåret på innen där. Men ja, det är, och här ser du precis det jag pratade om, att det är lite vatten i skarven mellan asfalten och betongplattorna. Sen är det alltså Bruno Spengler som smyger med på 3:e platsen. Sen kommer Jamie Green, sen är Christian Fittoris.
Sen ser det ut att vara Mike Rockenfeller som kommer upp på en sjätte plats. David Coulthard är sjua, Wickens är åtta, Prio nio nu. Så Tambay som har halkat ner till en tionde och ser ut att tappa Albuquerque också här. Där bakom kommer också Timo Scheider. Det går ingen vidare för den unge fransmannen i sin Audi-bil. Imponeras av Wickens faktiskt som startade på 18-19 plats någonstans. Oj, den här snurrningen där. Det där såg ut att vara Frey, va? Jag tror att det var en Frey som stod med näsan åt fel håll. Eller var det den här bilen vi såg? Ja, det var det kanske. Ja, det är Roberto Meri som knuffar på Tambay där. Nej, det var nog inte, Tambay i alla fall. Då. Jag tror att det var Frey som stod där borta med sin... Oj, bara titta. Kanske, det kanske är Tambay, det är Tambay, kolla. Ja. Han blir stående där. Ja, det var, han var lite förbaskad där på Roberto Meris ganska hårda behandling och försökte ge tillbaka lite grann. Marker Tomczyk Spengler, Green, Vittorius Rockenfeller, Coulthard. Där har ni topp 7 just nu. Bakom sen Wickens, Prio, Hand, Meri, Scheider, Molina, Farfus. Farfus nu uppe på 14, Albuquerque 15, Paffet 16. Oj, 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 vad tajt mot muren där för Farfus i sista hårnåden. Åker med Eduardo Mortara. Mycket jämsidig sen. Det kommer att vara tre bröd, nej två i alla fall i bröd här. Men ja, titta på Roberto Meri på is. Det är Albuquerque, Meri framför. Just det, Meri hade hungen bit längre fram. Det är Audi-bilar för hela slanten och där bakom sitter Gary Paffett fast. Bakom Miguel Molina. Här kommer han i en väldigt vid linje också. Samtidigt som Scheider, Molina och Albuquerque har en ruskig fighter. Scheider fortsätter med sin trasiga framhände och har nog lite problem att komma in i de spår han vill åka. Han blir hårt attackerad av Molina. Titta här på Mortara också som klämmer sig in framför Gary Paffett. Mortara verkar snabb just nu. Titta här, jämsides med britten. Och Farfus åker med skadat karosseri. Och har svårt att göra sig själv rättvis här. Mortara på insidan när de kommer upp mot tårnålen här. Pass upp nu. Mortara bromsas upp av Timo Scheider. Men trycker till Paffett alltså, som är upp och gnuggar i muren. Vilken fight de har här nere. Ja, det här är kul racing. Verkligen wheel to wheel som det heter då. Här klämrar han sig ändå in framför Gary Paffett. På Mortara. Paffett är uppe och förbi Mortara igen som har svårt med traction ut ur den där svängen där. Och Paffett är ju smart i det här läget som klarar sig undan från att kroka ihop med någon lite mer än nödvändigt, ja, i alla fall. Ja, titta på bilarna, Janne. Det hänger karossdelar. I stort sett alla har varit emot någonstans. Och innan det här racet är slut så skulle jag tro att alla har mer eller mindre hela bilar. Oh, Tomczyk har börjat få lite svårt att hänga med Ralf Schumacher längst fram där. Och får börja titta mer och mer i backspeglarna nu. Svarta moln i framkant när bilarna är på väg upp att vända runt för att ta sig ut på start- och målraken igen. Tomczyk åker defensivt mot Spengler nu istället. Ja, det är det som gör att det blir lite lugnare längst fram där för Ralf Schumacher. Ralf som kör ett mycket, mycket bra race så här långt. Inom marginalerna, det ser lugnt och säkert ut, har kommit bra in i rutan. Men naturligtvis en viss fördel att ligga först och kunna välja sina egna spår, ha bra sikt och allt vad det innebär. Mattias Ekström brutit tävlingen alltså redan på det första varvet in i första kurvan. Vart det lite för mycket av det goda. Det sprutade vatten ur kylaren när han kom tillbaka in i depån. Här har vi Mattias. Very unfortunate for you right in the first corner. It was a big chaos. What exactly happened, would you say? No, it was quite easy. Gary and Jamie were in front of me, braked a little early. Augusto, he came and thought he would pass out beside the racetrack. First he hit in me, then I hit the Jamie, and Jamie spun Gary, and then the chaos were complete, so... It was here because if you don't accept the track limits on turn one, you start a chaos there. And do you think it would have been better to start on a safety car? No, it has nothing to do with a normal start or safety car. Just the discipline between the drivers need to be a bit higher, and then
understanding need to be that you should do 83 laps, and if you want to go beside the track limits, then it's anyway over. Thank you so much, Eki. Of course, that's a very unfortunate day for him, but he still hasn't lost his smile, which is of course wonderful. And now back to you guys. Mattias Ekström där som la skulden ganska tydligt på en förare här, tyckte jag. Ja, det där vill jag nog kalla ett påklistrat smile, alltså. Han var allt annat än glad, det kan vi konstatera. Menar på att Falfus var överoptimistisk, vilket han var första gången han var här, och kanske inte hade riktigt koll på hur tajt den där första kurvan är trots allt. Han försökte köra om vid sidan av banan, som han sa. Om man inte accepterar banans avgränsningar, då är kaoset ett faktum. Han sa att han var på mig, jag var på green, green var på Paffett, kaoset var ett faktum. Paffett som ligger och jagar bakom Timo Scheider och har fortfarande Mortara bakom sig. Paffett på 15:e plats, ute på det 15:e varvet, med Ralf Schumacher fortfarande i ledningen. Paffett ligger på hårt här och åker fort nu, försöker ju rädda vad som räddas kan. Audi med Timo Scheider ligger lite tokigt för honom i vägen när han kommer inte riktigt åt. Jo, där försvinner Scheider iväg. Då kan Paffett ta sig förbi upp till 14:e plats. Ja, Paffett fick välja en liten defensiv linje in i hårnåren, och dessutom har han skadan på främre delen av sin bil, så han fick inte framänden att bita som den skulle när han ville in i den svängen. Hörrni, vi ska ta en kort paus härifrån DTM-racet på Norrisring, men vi är alldeles strax tillbaka. Stanna kvar. Säsongens femte DTM-race pågår här på Norrisring i Nürnberg i Tyskland, med svåra förhållanden, regn som har avtagit. Nu ser det ut att vara upptorkande istället, men regnet hotar att komma tillbaka. Mattias Ekström försvann redan in i första kurvan, besviken över detta förstås. Gary Paffett som hade pole snurrade runt och hamnade alla längst bak. Just nu har vi Ralf Schumacher i tät. Nej, Tomczyk har gått förbi. Ralf Schumacher nere på en tredje plats nu plötsligt. Vad har hänt med honom då? Det var någonting som vi missade tyvärr. Han är nere på fjärde till och med. Han måste bromsa på sig upp i hårdalen när han vände. All right, han halkar ända ner till fjärde plats. Och det är möjligt att han har jobbat däcken lite för hårt då och kanske missade inbromsningen. Jag skulle gärna vilja ha en repris på det där. Mm. Tomczyk i täten nu före Spengler och Jamie Green som är kvar utav toppkillarna där framme. Jamie Green som startar från andra startrutan och också inblandad i det som hände. Både Mattias Ekström och Gary Paffett, men kom undan med blotta förskräckelsen där. Här ska vi se vad som händer. Bromsar nog på sig här uppe, tror jag. Det snurrar han. Han är med in i svängen i alla fall. Det verkar hända något med bilen. Inte växlar. Den växlar inte som den ska. Och han kommer inte iväg ut ur svängen. Vi ser hur den eldar medan han försöker hitta växlar. Och till slut så kan han väl axa iväg när han... Ja, titta. Det är precis som att allting bara dör i bilen. Lamporna slocknar och... Ja, det såg jättekonstigt ut. Tråkigt för Ralf Schumacher då, som hade läget under kontroll där framme. Ja, snarare att motorn bara dog alltså. Ja, det där såg skumt ut. Nu har vi dubbelt BMW längst fram, inte till Norbert Hauks belåtenhet förstås. Den kan återstående. Ja, han är ju naturligtvis tjurig, Ralf Schumacher. Och laddar på hårt. Överkör lite grann genom chikanen där. Där kommer han. Ja, kolla så han laddar. Ser hur bilen vajar fram och tillbaka under inbromsning. Betyder att han är på absolut gränsen av det grepp som är tillgängligt. Försöker titta också på om bilen uppför sig konstigt på grund av det här tekniska problemen han har, eller om det är något annat som stökar till. Det ser nog ut bara som jag försöker... Jag vet inte tusan, alltså, om man bara kom emot någon knapp eller något liknande och stängde av. Jag har svårt att förstå det här. För att fartmässigt så hänger han med hyfsat här. 5 sekunder tappar han på den här incidenten. Han ligger 5 sekunder bakom nu. Martin Tomczyk som alltså har ledningen. Dubbelt BMW längst fram. BMW som har vunnit ett race med Bruno Spengler. Men de har ju varit med hela tiden. Varenda lopp har de ju varit fram i täten. Här har ni Joey Hahn nu som uppvaktas av Roberto Meri, Albuquerque, Molina och Gary Paffett. Paffett ser stark ut. 14:e plats för Paffetts del. Men det är inte lätt att åka förbi på den här banan. Här chansar han in och skrämmer vettet ur Molina.
Han var precis på väg att kommitta sig för kurvan där, och ja, så fick han ändra sig. Ja, men jag förstår det, att han blev överraskad, för Paffett var väldigt långt bak, eller för långt bak, och det är inget lätt ställe att chansa, och dessutom är det blött på inspåret där, så det var högst oväntat. Behind safety car. The accident happened to, I mean, I have to blame the whole package, because, you know, everybody go there and then everybody breaks, everybody locks the wheels, one push each other, so it's a kind of domino effect, you know. I think that is, you cannot blame a single person. It's, in this kind of circumstance, in this type of circuit, everything can happen, and unfortunately, someone has to pay the price, and apparently me, I don't know, Gary paid the price as well, Ekström is out. So I think all of us had a good pace and we could have done a very good race. I'm sad, I want to see the image as well, but at the end I don't see any guilty driver. I just see everyone is guilty in those circumstances. Absolutely. Thank you very much, Augusto. Very unfortunate. Back to you two. Kan man säga vad att han var skyldig, tycker jag. Ja. Eller hur? Ja, men det är ju så att en racerförare aldrig varit skyldig till någonting. Det är aldrig hans fel. Och i det här fallet var det ju ganska uppenbart att det var han som iscensatte alltihop. Var alldeles för optimistisk. Ja, jag menar, hela hans uttryck var ju att han sa ju 3-4 gånger att det finns ingen som är skyldig i den här frågan. Det finns ingen som är skyldig. Och, ja, det är ju det är naturligtvis svåra förhållanden, och det ska vi respektera på alla sätt och vis. Och de har ett grymt svårt jobb, de som kör de här bilarna. Så att det är inte frågan om det. Men titta här nu då. Paffett drar nytta av att Joey Hunt pressas ut i blötan där. Och Gary Paffett, han är så smart när han agerar in i situationen hela tiden. Ja, han tänker till och ligger hela tiden steget framför. Och jag är övertygad om, hade han kommit runt första svängen där, så hade det här underlaget passat honom som handsken. Och han hade nog förmodligen försvunnit i fjärran. Han hänger på Meri nu och borde vara 12 nu, Gary Paffett, när han passerar 11 till och med. Meri uppe på 10:e plats, Paffett är 11. Ja, men han kryper närmare. På fönstret har öppnat ska jag säga nu när vi är ute på det 23:e varvet. Och de vi har haft in är Susie Wolf. Farfus och Ekström är ju borta ur racet redan sedan tidigare. Susie Wolf, den enda som har varit in och gjort sitt första obligatoriska stopp när Meri bara flyttar på sig för mästerskapsledaren. Det där var ingenting annat än en förbisläppning. Nej, det var det verkligen. Och det är ju så att Perfect, som sagt, var leder mästerskapet och är ju den som ska ta så många poäng som det bara går från det racet som startade så illa för hans del. Det kostar lite väl mycket för Meri nu, som får släppa både en och två Audi-bilar där, på sig i alla fall en. Molina kom aldrig förbi, men Albuquerque tryckte sig förbi. Här kommer Joey Hen nu för att göra sitt första depåstopp i tävlingen. Amerikanen i den blåvita BMW:n rullar in i depån. Intressant race så här långt, får man väl ändå säga. Jag måste imponeras av Gary Paffett, det bara är så. Sen kanske man inte alla föredrar Mercedes och Paffett som förare, men han är väldigt, väldigt duktig. Annars är det dubbelt BMW som toppar med Martin Tomczyk, Bruno Spengler. De gör ju heller inga dåliga race just nu. Jamie Green 3, Ralf Schumacher efter sitt lilla missöde håller fjärdeplatsen. Fittoris i 5, Rockenfeller 6. David Coulthard är överraskande högt upp på 7:e plats också. Samtidigt som Joey Hand är på väg ut på banan igen. Kommer ut bakom Ralf Frey. Kommer dessutom ut ett varv bakom ledarkvartetten. Jag tror han kom ut precis bakom Ralf Schumacher. Det tyckte det såg ut så. In mellan Schumacher och Fittoris. Med Ralf, där kommer Joey Hand och sen är det Fittoris. Ja, då kommer han precis ett varv bakom de 4 första bilarna i alla fall. Christian Fittoris har ju också ett bra läge här med sin 5:e plats. Och ja, det går bättre och bättre fram, helt klart. Och nu har Jamie Green dessutom kört i kapp, försprunget fram till de båda BMW-bilarna. Han var ju faktiskt en bit efter, nu är han strax i kapp, Bruno Spengler där. Samtidigt som vi ser Ralf Frey då på väg att varvas. Kommer också Adrian Tambay inför sitt första depåstopp i tävlingen. Nej, han rullar rakt igenom.
Han fick en drive-through för att ha orsakat en kollision. Okej. Drive-through, straff för Tambay som då inte får räkna det där som ett obligatoriskt depåstopp. Här har vi då det som han gjorde. Kör in i Susie Wolf som snurrar runt. Och nu börjar det nog kännas att däcken börjar gå lite varma skulle jag tro. Vi ser att det börjar bli ett torrt spår och de här däcken håller inte speciellt länge för att köra på torrt. Glöm inte bort att vi hade information från teamen att runt klockan 2 så väntar man nytt regn. Så det gäller att stå ut här eller härda ut ända tills man vet om det kommer regn eller inte. Det kommer Scheider i depån i alla fall och det vi såg från de tidigare depåstoppen var att man lägger på regndäck. Nej. Det gör man inte här. Här lägger man på släck. Så här chansar man vilt nu. Scheider kommer att få det extremt tufft nu under en 3-4 svängar innan han får upp farten ordentligt. Men här kan det vara lite lotteri som man kan vinna på faktiskt. Absolut. Och här är det viktigt naturligtvis för de här gubbarna längst fram att våga hänga kvar här nu. Försöka rädda däcken. Något extra varv om det skulle komma en regnskur. Ledande Martin Tomczyk har kommit loss ifrån Bruno Spengler som allt mer börjar pressas av Jamie Green på tredje plats. Glöm inte att Jamie Green har vunnit här tre gånger de fyra senaste åren och han har framför sig den som vann här förra året, nämligen Spengler. Då åkte Spengler visserligen Mercedes, men BMW är konkurrenskraftig. Vi ser att nu börjar man leta efter spår där man kan kyla ner däcken lite grann. Tecken på att man känner av att de börjar överhetta lite grann. Och här är ju lyckans ost, Tomczyk, som har en teamkompis kan vi väl kalla det, som ligger och håller upp Jamie Green lite grann. Hur känner man det först när regndäcken börjar gå? Hur liksom det känns bara det i bilen? Helt enkelt att greppet försämras avsevärt och blir de tillräckligt varma, ja då är det som att man hade en gummibussning mellan bak och framaxeln. Det känns som hela allting bara rör på sig och den svajar och det är ingen stabilitet varken under acceleration eller inbromsning. Ganska obehaglig känsla så jag kan tänka mig de här farterna. Nej, mycket obehaglig, men det är någonting som man någonting som man också vänjer sig vid och de som har lite erfarenhet och rutinerade hanterar ju det här bättre naturligtvis. Men det viktiga är att känna av det här så tidigt som möjligt så att man inte kommer för djupt in i det här, för då är det hopplöst och då tappar man lätt 5 sekunder per varv. Vi ska se vad Scheider kan få upp för fart här så småningom när han har kommit ut på sina torrdäck och fått lite värme i dem. Vad det kan innebära för hans varvtid. Just nu är hans bästa varv 57,1 att jämföra då med Tomczyks bästa varv 55,6. Så det är ganska stor skillnad än så länge. Nu ser vi att Green börjar sätta in mer och mer press. Helt klart är att Spenglers bakdäck börjar tappa en hel del grepp och han får använda lite andra spår i jämförelse med Green. Green ser riktigt, riktigt vass ut här. Och där bakom smyger också Ralf Schumacher med. På fjärde plats Christian Fittoris ytterligare Mercedes satsar på en femte. Ja, att det här inte är någon Audi-bana, det illustreras ju väldigt tydligt. Vi har bara en Audi med där framme. Det är just nu Mike Rockenfeller på en sjätte plats. Nästa Audi är elfte man. Och det är Philippe Albuquerque. Här har ni regnradarekorna som finns runt omkring banan. Var är banan i den där kartan kan man undra. Ja, det såg ut som det var Tysklands karta. Ja, här kommer Tomczyk igen. Spengler har lite större lucka nu igen ner till Jamie Green. Green kör väldigt effektivt. Och här kommer regnet nu. Ja, paraplyn åker upp samtidigt som vi kan konstatera det att Scheiders chansning blev allt annat än lycka då. Han valde alltså torrdäck. Ja, då kommer det inte dröja länge innan de här toppgubbarna går i depå. Schumacher också närmat sig. Kan det vara så att Mercedesen är lite snällare mot däcken i det här underlaget? Fullt möjligt att det är på det viset. Här kommer Jamie Green långt, långt ut till höger samtidigt som de övriga ligger långt till vänster då, för de tycker att det är lite mer fukt där ute. Men nu ser ni ju att det börjar bli spår efter bilarna igen och regnet tilltar över banan. Och vi kan också konstatera att det är inget fel på Schumachers bil, utan det var något väldigt temporärt. Här kommer Christian Fittoris in för att göra sitt depåstopp och då står regndäcken klara där inne istället. 3,9
4,9. Känns som det var lite generös klocka där. Den stannade långt innan han var klar. Men säg runt 4,5 sekunder då för Fittoris i depåstoppet. Det var regndäck som gick på. Jajamän. Regndäck för Fittoris som kommer ut bakom Ralf Frey. Såg vi där med Frey ju ett varv efter. Ni Paffett som nu är närmast bakom Andy Priot. Andy Priot som ligger nia, Paffett på en tionde plats. Eller ja, de är väl ett snäpp upp då eftersom vi hade Fittoris i depån. Fittoris är nere på en fjortonde plats längst fram av de som har gjort sitt depåstopp just nu. Även Mortara i depån för närvarande. Sen han är ute igen, det är fortfarande gul markering, indikerar att han är kvar i depågatan. Där är han ute igen, ligger på en 15:e plats framför Joey Hand. De här då, hur länge tänker de vara kvar? Priot mot Gary Paffett. Priot som är en liten smygare, han skulle kunna dra nytta av en sån här, ett sånt här förhållande som det är då. Som är ganska nöjd efter kvalet, första gången han racear här. Och, men har ju massor med erfarenhet, en liten snyting. Oj då. Det var inte snällt, Gary Paffett. Men han är ganska van där från WTCC där han ju har haft otroligt mycket framgångar. Ja, Gary Paffett får kanske lite tuffare att gå förbi BMW ändå än han har haft att avpolettera Audi-bilarna då. Vi har även haft Albuquerque och Meri, eller de är i depån just nu. Ska se vad de kommer ut här så småningom samtidigt som Priol laddar på. Har lite marginal igen nu ner till Gary Paffett som tryckte till Priot ganska ordentligt här. Slog av lite av en spoiler på höger fram där. Jamie Green in i depån för sitt depåstopp. Första toppkillarna nu då att komma in. Rockenfeller seglade upp till fjärde plats. Green halkar ner till sjätte. Det ska väl inte behöva bli någon mer som passerar där. Han är i Tambay men han är långt efter. Jamie Green. Han är passerad av Priot och Paffett också. Ni är på åttonde plats. Hade lite sämre stopp där. 5,6 sekunder stannade klockan på. Sen har vi också Wickens i depån. Robert Wickens är inne i depån. Halkar bakåt. Samma gäller Miguel Molina. Vi har Timo Scheider inne för sitt andra depåstopp redan. Det var värst. Scheider har gjort sitt andra depåstopp också och gör det nu och räknar väl med att kunna köra på däcken resten som är kvar då. Det är ju 50 varv, lite knappt. Här är Tomczyk som pressas hårt av Wickens som har varit i depån och har fräscha däck. Ska vi se vad skillnaden är mellan fräscha och gamla, begagnade däck är. Wickens som är ett varv bakom de här två. Går in precis mellan Tomczyk och Spengler. De ska inte vänta för länge nu, de båda BMW-bilarna med att komma in. Nej, det kan bli överstiget naturligtvis och nu är det ingen att vänta på så att säga. Det har börjat regna och varje varv som du tappar tid nu, du kan inte ta tillbaka det helt enkelt. Nej. Vi får se om det är så att Tomczyk kommer in nu då, eller om han fortsätter. Nej, det ser ut som att han kör ett varv till för han har passerat det på en farten med god marginal. Räknar de med att det här bara är en kort skur då kanske? Har ju gott om tid på sig att göra båda sina stopp, men två stopp ska göras alltså. Jamie Green är den som är längst fram av de som har gjort sina depåstopp än så länge. Ja, det här är definitivt en chanstagning från BMWs håll. Ralf Frey håller undan samtidigt som Mike Rockenfeller kommer in för sitt första depåstopp i tävlingen. Fäller in och ska vi se hur Audi-killarna löser detta däckstopp. Nya regndäck färdiga. Tog tid på vänster fram. Jag vet inte om de gör någon korrigering där fram också. Men det verkar inte så utan det var nog bara långsamt stopp på vänster fram. Han förlorar värdefull tid. Tomczyk in. Nu kom Tomczyk in, ja. Tycker det var sega stopp överlag faktiskt. Tambay inne. Har han också gjort sitt. Samtidigt som Paffett nu är förbi Andy Priot. In i bromsningen kurva 1, va? Yep. Här är det på baksidan är det. Här har vi Tomczyk. Här har vi honom iväg. Försiktigt för att inte spinna loss för mycket som har kommit iväg. David Coulthard kommer in i depån. Här passerar nu Paffett och Priot. Martin Tomczyk. Men det var ett betydligt bättre stopp från BMW där. 3,7 sekunder.
Hafet och Prior nu uppe på tredje respektive fjärde plats. Det är Bruno Spengler och Ralf Schumacher kvar där ute. Martin Tomczyk med nya däck kommer ut precis bakom Prior som inte orkade hålla Hafet tillräckligt länge bakom sig. Hafet har tagit många placeringar här. Startade alltså i pole position men vändes runt utav Jamie Green redan in i första kurvan. Mortara och smäller på Roberto Meri, och det där kommer han väl, om det blir för stora problem för Meri, kommer han inte att klara sig undan det. Han är inte ute men det var gränsfall. Och med varningsblinkers inte ändå också för säkerhets skull, för att markera att han vill förbi. Ja, det är mycket, ibland lite vårdslös körning, men det är lätt att åka ut från den här situationen. Man ska komma ihåg det när man sitter som lekman och tittar, att det är lätt att missbedöma en inbromsning med någon meter. Och med sånt här underlag och den här karaktären på banan, med bredden, den här fantliga bredden som är, så är det väldigt, väldigt lätt att det blir den här typen av racing. Tomczyk då i täten av de som har varit i depån för Jamie Green. Jamie Green kan nog segla upp här som en liten favorit att vara med på slutet när det drar ihop sig. Samtidigt som Spengler kommer in nu ifrån första platsen, kommer han in i depån. Frågan är var han kommer ut. Ralf Schumacher, Paffet och Prior fortsätter. Det gör de. Långsamt, långsamt där in i depån. Ja, bra stopp. Mycket bra stopp från BMW och Bruno Spenglers mannar i depån. Här kommer Martin Tomczyk. Här kommer Prior först. Här kommer Tomczyk. Spengler kommer inte att klara Tomczyk utan är kvar på platsen närmast bakom. Men han klarar Jamie Green i alla fall. Och det gör han med ganska god marginal dessutom. Men det intressanta är att Tomczyk kommer inte åt de killarna som åker på gamla regndäck nu, trots att han har nya. Nej, och det är helt klart så att de har lyckats med bedriften och inte överhetta dem, inte slita dem, utan de har en hel del fäste kvar, och det är ju intressant faktiskt, och det ger dem ju helt klart en fördel. Jag sa ju att Timo Scheide var inne och gjorde sitt andra start. Det är klart han gjorde, han var ju på slicks, så han var ju tvungen att komma in, men då är han klar i depån i vilket fall som helst, och det kan ju vara till någon form av nytta. Det tog en stund när poletten ramlade ner där, men det gör det ibland. Det är bra det. Schumacher alltså i led. Oj. Ja, vi kanske inte ska skryta för mycket över de där regndäcken. Hur är det med den där bilen egentligen? Är den kry eller inte? Där bakom Philippe Albuquerque. Albuquerque som är 12:e man och ett varv efter. Oj, Meri och Tambay. Ja, de där två har hållit på hela racet. De är inte vidare gå vänner. Nej. Amiral Frey också. Joey Hand ligger där ute mitt i karambolaget också. Skjuter Meri framför sig. Ja, han gör det. Ska vi se om Joey Hand får traction så han kommer ut där. Går upp på varvstoppen och stöter i lite grann. Kan han gå på insidan av spanjoren här nu ner mot första kurvan. Han har bättre fart än vad Meri har. Kommer upp jämsides och kommer att kunna bromsa sig förbi. Och man klarar första kurvan här nu. Ja, Meri vill inte ge upp. Absolut inte. Och Joey Hand är smart. Det kommer inte funka för Meri. Nej, han bromsar på sig. Har han ingen traction? Kanske. Ja, du baske mig. Ja, bra, mycket bra upptäckt där av Meri måste jag säga. Jag trodde aldrig att det skulle gå. Vilken fighter han är. Meri och Joey Hand, 15 och 16 spår plats. Genom chikanen, och nu kommer det bli tufft att hålla emot ner mot andra hornåren. Det är någon att gnugga på honom precis hela tiden. Ja, här kommer han. Pang, pang. Jag tänkte säga att jag trodde han skulle välja ett annat spår. Han visste att han var snabbare på rakan och göra en ny attack ner i första kurvan. Men han hade inte tålamod att vänta. Tomczyk, Spengler, Green just nu längst fram. Ralf Schumacher kommer in. Ralf Schumacher är det som gör sitt depåstopp. Gary Paffett kör vidare. Han drar ut den här stinten till det maximala, känns det som. Också ett segt stopp. Jag vet inte vad de gör som tar sån tid. Här kommer Fittoris som kommer att ha passerat Ralf Schumacher
Bra gjort av Fittoris då, som drog nytta av ett tidigare stopp än vad Schumacher gör. Och Schumacher blev kvar lite för länge ut på banan. Han blev det. Vi såg de sista varven, så hade han det stökigt. Hade svårt att få stopp på bilen och hamnade i lite konstiga situationer som kostade tid. Men kolla mer, han kämpar med näbbar och klor, men orkar inte hålla hand bakom sig. Jag tycker att han är lite optimistisk också, som börjar att svänga in. Ja, han är lite het, den unge spanjoren Roberto Meri. Här har ni den gnuggade med Tambay tidigare. Ja, släpper inte en tum. Oj, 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 jag tror han har varit ihop med alla i det där gänget, ja, nu. Kolla här. Mortara smet förbi. Ja, Edo Mortara, vinnare senast på Red Bull Ring. Någon vinst blir det inte idag. Gary Paffett i ledningen. Ni ser honom bakom, Roberto Meri. Meri som är nere på 16:e plats. Här har ni Paffett. Ja, jag ser ju spårvalen som han har och sättet som han kör. Försöker att kräma ur det absolut sista av de här däcken nu. Och han kör smart. Mycket, mycket smart. Han har 4,5 sekunder. Här kommer han på insidan om Tambay. Tambay som inte brottas emot. Ska ju också släppa honom, för han får blå flaggor i det där läget. Perfekt är, som jag säger, smart där och försöker verkligen att inte överköra, utan bromsar i god tid. Kunna välja de spår han har eller vill ha för att inte belasta däcken i onödan. Färdigkört för Mortara. Det är väl någon läcka där fram också på hans bil. Han har varit emot många saker. Frey missar in i första kurvan. Där står ni Tomczyk och Spengler som ligger tvåa, trea just nu då bakom Gary Paffett som fortfarande leder. Inget kul race för Audi där, det kan vi konstatera. Det är ju Rockenfeller som fortfarande, han har ju halkat ner till 10:e plats. Det är ju så att vissa banor passar olika bilar på olika bra sätt, och den här banan som är väldigt, väldigt speciell, ska vi tillägga, är ingen Audi-bana. Och det har vi ju sett om man tittar bak. Jag tror de har en seger på de senaste 10 åren. Så att vi ska inte vara så överraskade. Mortara i depån alltså, borta ur det här racet. Det står gul markering, har 2 pluppar på honom där, men han är alltså borta. Han passerar nu hela gänget. Ralf Frey biter ifrån rätt så bra där faktiskt. Och där är ni Rockenfeller nu bakom. Bakom Ralf Schumacher som har tappat Wickens. Wickens är uppe på 8:e där. Det ser bra ut för Robert Wickens i det avseendet då. Som även han har klämt sig förbi Ralf Schumacher. Ja, faktum är att för att starta så långt bak, och han har hållit sig borta från allt strul och gjort ett av sina bättre racer, Robert Wickens. Även David Coulthard måste vi framhålla, som faktiskt håller en 7:e plats här. Du vet Paffett, när han passerade start och mål här för en stund, så det var han 18 sekunder före Fittoris. Oj, oj, oj. Ja, så att han börjar att komma högt upp i listan här nu, tack vare en grymt lång första stint. Vi ska se vad han kommer ut när han gör sitt stopp. Så han kör smart, han kör riktigt smart. Men Wickens är snabb alltså, förbi även David Coulthard, nu uppe på 7:e plats. Coulthard ner till 8:e. Wickens närmar sig Fittoris, och det här är första gången vi riktigt ser Wickens potential, känns det som. Det har inte riktigt räckt till på andra banor, men här har han äntligen då. Har det vuxit fram, det som vi vet, han har ju gjort väldigt bra resultat i andra klasser tidigare. Vi ska se vad luckan är nu mellan Paffett och Fittoris. Det är absolut ingen oviktig jämförelse. Jag vet inte hur lång deltatiden är i depån, men ska visa att den är runt 15-20 sekunder där någonstans. Däremellan i alla fall. Och luckan var alltså 18 sekunder för en stund sedan mellan Paffett. Han har 13,8 ner till Dirk Werner, som inte heller har varit i depån ännu för övrigt. Dirk Werner som ligger på en 5:e plats just nu. 12 sekunder för Paffett ner till Jamie Green. Så att han har ju han har gjort en enorm första stint här. Ja, helt klart. Men nu börjar man se tendenser att grepp. Och här, Schumacher får samma problem ytterligare en gång. Ja, då är det någonting som spökar i hans mässa. Något elektriskt verkar det vara som trasslar för Ralf Schumacher. Då kan ju det vara anledningen till att han tappade både Wickens och faller tillbaka i fältet. Och en bil som slår av och på det där viset, det är ingen höjdare. Kommer också in i depån.
inser att det inte är lönt att fortsätta där racet från den nionde plats. Eller ja, det som blev ännu sämre då när han fick stopp här på banan. Och Perfect kör vidare. Synd om Schumacher, tycker jag. Han var bra med där framme. Sen började bilen att ställa till det för honom. De hade ju faktiskt ledningen då när det där började trassla första gången. Han är Perfect nu som har Joey Hand framför sig. Han som får blå flagg när Perfect kommer. Och han drar ju nytta av att han får hjälp att passera alla också eftersom han är ett varv framför allihopa. Och Perfect gör det här väldigt bra. Han var 19 sekunder före Fittoris vid senaste passeringen. Ja, han kör smart och bra, men här är det ju oerhört viktigt från depåbänken att man har koll på så att han inte tappar för mycket tid på de som har varit inne. Han kan ju, för det verkar som att det slutar regna igen, va? Eller? Ja, det ser onekligen ut som att det inte regnar just nu. Schumacher försöker att förklara problemet. Ser naturligtvis väldigt uppgiven och besviken ut. Det här var ju ett av hans bättre race så här långt, skulle jag vilja påstå. Absolut. I GTM. Ingen tvekan, vi ser ju vad bilen spelar om de spratten slår av och på hela tiden här. Och det går inte att köra vidare naturligtvis när det är på det viset. Miguel Molina på väg att bli kappkörd av Thomas Chabot och sponsrade Mercedes-bilen då med Gary Paffett bakom ratten. Gary Paffett som har ledning med 6 sekunder nu ner till Tomczyk. Han åker fortare vad Tomczyk gör. Han gör det och han kör ju oerhört smart. Vi såg genom chikanen där hur han smyger på innen, bromsar ner tillräckligt för att kunna smyga in på innen och få en rakare utgång. Belasta däcken minimalt under acceleration. Och det här spelar ju rutinen en oerhörd roll naturligtvis. Ja, att han ska nå fram till Tomczyk och Spengler, det känns ju osannolikt. Men det gäller ju att bärga så många poäng som man kan här nu. Och så länge han åker fortare än täten finns det ingen anledning att komma in. Sen kan han göra sina stopp på arven efter varandra om man vill det. Det går ju däremot inte att snåla in på ett stopp. Man måste göra båda två. Och ni ser själva att han inte har gjort något ännu i den här grafiken då till vänster. De prickarna antyder ju hur många gånger man har varit in i depån. Timo Scheider är den enda som är klar i depån, men det var ju för att Scheider gick in och chansade på torrdäck, vilket inte funkar. The man who was leading the race and now finds himself in the garage. What did you have technical problems? What was the problem? Well, I don't know yet at this moment, but it looks like we had an electronic problem. The engine died and we had to reset sometimes 3-4 times a lap, and that didn't make sense to continue. How unfortunate. You really were doing so well leading the race. It's a shame. I mean, the weekend was pretty much brilliant so far. And I mean, being in the lead for the first time, it was really a great feeling. I hope to have it again. I'm sure you will. Thank you very much, guys. Back to Ben and Andrew. Ralf Schumacher där som inte ville kasta sig in i någonting om vad det var, men ett elfel trodde han då. Det var väl inte så svårt att lista ut det kanske. Bilen slog av och på flera gånger per varv och då är det ingen anledning att fortsätta. Nej, precis som han sa, det helgen hade varit briljant fram till det här och det vill han ha mer av naturligtvis. Och det är kul att han äntligen får visa sig från sin bästa sida. Absolut. Tomczyk nu 7,2 sekunder bakom Perfect. Fortsätter att tappa en, ja, runt en halv sekund per varv faktiskt på Perfect där framme som är på oerhört gamla begagnade regndäck nu, men så fort de märker att de börjar gå av för mycket, ja, då är det dags att komma in, men så länge han drar ifrån, absolut ingen anledning. Absolut inte, och det här är ju suveränt jobbat av Perfect naturligtvis. Självklart så har bilens inställningar en viss betydelse på det här, men framförallt så är det hans körning som resulterar i att han kan ligga kvar där ute och prestera de här tiderna. 10 varv till kan han ligga kvar där ute, sen måste han ju komma in, eller 62 varv var det inte det som depåfönstret stängde, och eller om det var 63 varvet, och då måste han komma in och göra båda sina stopp med kort varsel, och då kommer det naturligtvis att bli lite annorlunda utseende på det här racet för hans del, men just nu så ligger han i ledningen och han har full fördel av att kunna leda framåt. Visst, och observera att det börjar återigen bli ett ganska så torrt spår, och har man inte fler skurar på sin radar, ja då kan det ju faktiskt handla om att vi kan få se avslutningen på det här racet i torrt med slicks. Mm. Och det
lite fränt att se faktiskt. Här kommer han igen nu över linjen. 51 körda varv för Gary Paffett. Snabbare partierna så är det helt torrt spår. Men det är lite sämre på det långsamma partiet naturligtvis, de långsamma svängarna. 9 sekunder nu ner till Spengler. Jag tror att de börjar bli lite halvstressade där bak. Och de vet ju att varven inte kommer att räcka troligen för Gary Paffett. Men utan att veta den exakta tiden för depåstopp och totaltid in i depån så ska vi väl låta det vara lite grann osagt vad de har för målsättning med Gary Paffetts första jättelånga stint här. Sen är också Christian Fittoris, 24,7 sekunder bakom. Han är ju definitivt passerad av Gary Paffett i det här läget. Och det är ju det är strångt gjort, riktigt, riktigt strångt gjort. Mercedes ser blixtrande snabba ut här och han kör verkligen som den ledare i racet, eller i mästerskapet han är. 63:e varvet måste han komma in och nu börjar väl kanske på att dra ihop sig lite grann. Alltså försiktig han är, försöker att belasta däcken så lite som möjligt in vid apex och svängarna och räta ut så mycket som det bara går. Han har 7,7 sekunder ner till Tomczyk, han har 10 sekunder prick ner till Spengler, han har 18,1 nu på Jamie Green. 18,1 på Jamie Green. Ja, Green börjar definitivt känna pressen och har inte möjlighet att hålla samma fart. Det kan vara en pallplats han kör för här, eller Gary Paffett. Ja, det vore ju sensationellt alltså, men vilket race han gör. Drar full nytta av den här långa första stinten. Green inne nu för att göra sitt andra stopp. Försöker väl rädda vad som räddas kan här nu. Här kommer han. Jamie Green rullar in i depågatan, inser att han börjar på att tappa mark här fram till Gary Paffett och jobbigt för Mercedes-teamen som måste försöka hålla reda på sina förare här och ge alla samma sportsliga förutsättningar. Vad la man på där då? Regndäck och vi ser ju i depågatan här att det är fruktansvärt blött fortfarande. Det är inte så många bilar har kört, men däremot i spåret ut på rakan, startrakan där, så är det riktigt, riktigt torrt. Nu måste han börja åka fortare än vad Gary Paffett gör. Nu måste han åka, han måste ta tid på Gary Paffett här för att klara tredjeplatsen, Jamie Green. Annars är det fara och färde att han tappar mer tid än så. Han gör faktiskt det personbästa varv, 55,2 senaste varvet, tar 4 tiondelar jämfört med 8,3 på Tomczyk. Jättesnabba varvtider, 4 tiondelar på Tomczyk. Tog lika mycket på Bruno Spengler. Fittoris nu på fjärde platsen då när Green har varit tidigt på. Gjorde en låg 55a, faktiskt snabbare än vad Paffett gjorde senaste varvet. Nio Timo Scheider. Timo Scheider är på 16:e plats. Ryle Frey höll på att bromsa sig in i Audin framför, som var Albuquerque. Ska vi se vad som händer med Tomczyk och Paffett. 54 efter 54, 9 sekunder nu. Fittoris tappar tid på nästa varv, 28,1 bakom. Här har ni Gary Paffett. Vi ser att Green på 9:e plats är ju inte långt framför Gary Paffett på banan. Han är inte det. Det ser ju naturligtvis ganska så säkert ut för Tomczyk och Spengler längst fram här. Eller längst fram, det är Paffett som är längst fram. Men han har alltså 2 stopp att göra jämfört med 1 för Tomczyk och Spengler. Han mål på. Han gör det. Det är bara 8 varv. Kvar innan tidsfristen är ute för hans båda depåstopp. 56, påbörjade 57 nu. Innan 63 varvet måste han alltså ha gjort 2 depåstopp. Och det ska bli intressant att se hur detta kommer att landa så småningom för hans del.
Suveränt bra kört att få de här, det här första setet att regndäcka, att räcka hela vägen. 56 körda varv nu. 10 sekunder till Tomček nu, 11,3 ner till Spengler. Fortsätter att ta tid, runt 3-4 tiondelar per varv. Ja, helt klart att Mersan passar det underlaget bäst av de tre märkena som vi har på banan just nu i alla fall. Ni är Christian Fittori, så håller fjärde platsen. Även han har gjort ett mycket, mycket bra race naturligtvis, Christian Fittoris. Nu har vi Paffett i depågatan. Jajamän, första depåstoppet för Gary Paffett. Så kommer att komma ut på en tredje plats när han kommer ut efter det här depåstoppet. Sen är det ju då frågan var han kommer att hamna och hur stort avståndet är fram till Jamie Green. Tomček inne också. Martin Tomček som går in för att göra sitt andra depåstopp i tävlingen. 3,5 sekund. Inte strula för Tomček nu som gör ett bra depåstopp. Där kommer han ut i höjd med Christian Fittoris. Han passeras faktiskt av Fittoris där. Ja, då ser det kanske inte riktigt så bra ut som jag trodde. Nu kommer Fittoris inte att sätta emot där tror jag. Nej, det kommer han inte göra. För de är dessutom i exakt samma team, samma HVA-team, de här två. Så att Fittoris biter ifrån än så länge. Ja, då tar det ganska lång tid in i depån faktiskt. Det var 30 sekunder han hade faktiskt ner till Fittoris. Såg att Fittoris gjorde en indikation med blinkersen där att han vet vad som är i görningen. Och lämnar väl lite plats utan att göra för stor sak av det naturligtvis. Får inte, det får inte bli för mycket teamorder heller, men där är han ju lätt förbi, han lyfter av lite. Ja, och lite vi såg, och han indikerade med blinkersen en gång till där. All right, då har vi Paffett förbi i alla fall och då håller han tredjeplatsen då, den verkliga tredjeplatsen just nu då. Nej, det gör han ju inte, han har ju Jamie Green att slåss mot också. Vi ska se vad luckan är mellan Green och Paffett här så småningom. Green som alltså ligger på en nionde plats och har gjort båda sina stopp. Så han är klar i depån. Tomček har gjort båda sina stopp och också klar i depån. Sen har vi ju Wickens Coulthard med där framme också. Som även de ska göra sitt andra depåstopp naturligtvis. Mm. Intressant utveckling av det här racet. Fjärde, femte plats någonstans för... Fittoris in. Ja, Fittoris kommer in för att göra sitt andra och avslutande depåstopp i tävlingen. Ja, det tar tid alltså. Det är väl bara 60 km i timmen som gäller längs med hela gatan här. Det tar enormt med tid innan man är klar och kan axa väg ut på banan igen. Där är Wickens som kommer in där bakom också. Vi har alltså 22 varv kvar och här går det på slicks. Hur då? Jag tänkte precis vad jag tänkte säga. Så det kommer mycket, mycket... väl att kunna handla om slicks här i slutet. Ett riktigt skitstopp också för teamet som här river fram regndäck. Ja, vad intressant. Här väljer man lite olika strategier. Här kommer Bruno Spengler och passerar i alla fall. Och det intressanta är ju nu naturligtvis vad kommer de som ligger längst fram här att välja för däck? Mm. För det kommer att torka upp. Wickens tog i alla fall regndäck, slicks på Fittoris bil. Ja, jag tror att, ja, det stämmer. Jag tror att det riktiga här är att gå för slicks, men man kommer att tappa tid de första 5, 6, 7, 8 varven åtminstone. Men sen kan det gå väldigt, väldigt fort nedåt för de som har regndäck de sista 10 varven. Det är ganska mycket torra partier på banan just nu och han kommer ut precis framför Gary Paffett, Robert Wickens. Men Wickens är då ett varv bakom såklart eftersom Paffett bara gjort ett stopp och Wickens är klar i depån för närvarande. Och som sagt torrt, ordentligt torrt på många ställen. Jag såg att tyvärr, det är regndäck även där, när Coulthard sticker iväg. Och in i depån kom också Dirk Werner nu.
är vi verkligen inne i det avgörande läget av det här racet där David Coulthard nu axar iväg. Ut ur depå kommer att komma precis framför Rael Frey. Rael Frey då som håller till nere på 17:e plats och är sist av de som är kvar på banan och i racet. Även Paffett kommer in. Oj, vad blir det nu då? Vad har du valt nu då? Slicks. Utan tvekan? Ja, utan tvekan. Okay. Men det är... Nej, inte här. Ja. De känner ju naturligtvis vad som gäller där. De garderar sig också lite grann. Paffett på regndäck och Vittoris på slicks. Och ni såg att Jamie Green passerar med god marginal före Gary Paffett som då ändå är uppe på en sjätte plats just nu. Framför Christian Vittoris ser det ut som. Jajamän. Där har ni Paffett in i första kurvan. Och här kommer Bruno Spengler in nu. Var kommer han att hamna? Jo, han kommer att hamna någonstans bakom Martin Tomczyk. Och du ser att de väntar ju till absolut sista sekund. Och här är regndäck som går på. Vittoris är naturligtvis passerad av den enkla anledningen att han åker torrdäck nu. Och självklart. De andra åker regndäck. Det är inte temp nog för att åka torrdäck än så länge. Men det är 20 varv kvar att åka. Spengler är inte långt bakom nu. Han är uppe jämsides med Tomczyk. Det skiljer bara någon tiondel dem emellan när Tomczyk smiter om på insidan in i första kurvan. Tight mellan BMW-förarna som alltså ligger i vinnarhålet fortfarande. Och nu ska det bli intressant att se vad händer med Christian Vittoris. Hörrni, tar vi en kort paus. När vi är på stoppen nu alldeles strax, jag klarar det, så ska vi göra en kort paus härifrån Norris Ring och kommer tillbaka med en spännande avslutning. Det kommer sannoliken att bli spännande. Säsongens femte DTM-tävling alltså för Norris Ring i full karriär. Vi börjar närma oss det avgörande slutet. Vi åker med Bruno Spengler just nu som ligger på en andra plats bakom teamkompisen Martin Tomczyk, kanadensen Spengler alltså på en andra plats. Oj, där Timo Scheider snurrar runt. Och får sig en knuff av Molina där. Ja, vad tråkigt för Scheider då som naturligtvis halkar bakåt ännu lite till. Han har ju haft ett miserabel helg rent allmänt. Tomczyk, Spengler, Green. Gary Paffett, fjärde plats. David Coulthard, femma. Vittoris åker bakåt där. Vittoris på sina torrdäck jämfört med de övriga på regndäck här. Tiden började. Det var nog kanske tur att de inte lyssnade på mig i timmen där. Det ser kritiskt ut för om det ska funka här med torrdäck. Jag ska följa Vittoris lite grann där som har det tufft. Han har jättesvårt alltså att hålla sina spår. Kommer han dessutom ut på det bröta partiet, ja då har han ju inte en suck att sätta emot någonting. David Coulthard framför och det låser upp igen för honom. Han får inte stoppa bilen. Det är de här partierna, inbromsningarna till första åren. Vi ser att det är väldigt mycket skog eller mycket träd där som håller kvar fukten. Och det vill inte gärna torka upp i de där långsamma partierna. Däremot på de snabbare partierna, mer öppna partierna, där är det torrt som här till exempel. Och ner ända till andra hårnåren. Han kommer att få det tufft också med Mike Rockenfeller här som ligger på stenhårt bakom Christian Vittoris. Den enda som vi sett just nu i alla fall som åker på torrdäck. Jag har inte svårt att bedöma åtminstone det. Åtminstone av de gubbarna som är längst fram och någonting med tätstriden att göra. Vi ska inte räkna bort Vittoris än. Precis som jag sa, skulle det torka upp och det kan gå riktigt snabbt och regndäcken går av fullständigt, ja då kan han ta 5 sekunder per varv. Här ska han passa sig. Det är här som han har sin riktigt, riktigt svaga parti. Här har vi torrdäcken när de går på. Vittoris, Mercedes. Vittoris med de blå backspeglarna på sin Mercedes så det blinkar konstigt på den här bilen också. Jag vet inte om han har någon glappis någonstans. Nej, jag trodde det var han som signalerade lite till när han hade Paffett bakom sig, men det kanske inte är så. Det kan vara något elfel här också. Bromsar i god tid i alla fall, det gör han. Det syns att de på torrdäck eller på regndäck kan bromsa lite senare, men det går rätt så fort på det snabba partiet på baksidan där. När det väl är torrt under sulorna
Här har ni också Robert Wickens bakom Andy Priot som ligger på åttonde plats och sen Rockefeller då som ligger sjua just nu. Tomczyk och Spengler ser ut att ha läget under kontroll där framme. Luckan de har ner till Jamie Green i nästan 10 sekunder. Och det är 15,5 ner till Gary Paffett som ligger på en fjärde plats. Så att vi får nog räkna med att BMW kommer att kunna ta ytterligare en seger här. Och kanske ytterligare en BMW-förare som får kliva högst upp på pallen. Ja, det ser väldigt, väldigt bra ut för deras del. Och varven räknas ju ner här. Det är bara 14-15 varv kvar och vi kan nog konstatera att det här däcksvalet för Vittoris kanske blev en missbedömning. Det är ju så pass korta varv också så att det, de räknas ju ner så snabbt. Mm. Och där nere först kommer Jamie Green som är långt, långt bakom. Inte mycket att säga om Spenglers race heller. De drog nytta av det som hände i början där. Spengler startar från ruta 7. Martin Tomczyk från ruta 6. Och just nu ligger de 1 och 2. Och har gjort det här racet fullständigt prickfritt måste jag säga. Jamie Green då, som var med där framme var ju med också. Blev lite påputtad av Mattias Ekström som i sin tur då fick en rejäl törn av Augusto Farfus. Farfus och Ekström försvann ju. Ekström redan på det första varvet. Farfus fick bryta några varv senare. Timo Scheider sätter inte emot när Jamie Green vill om på insidan. Ja, det är ett prickfritt race från BMW. De har hållit sig undan problemen och hållit sig behärskade och det som resulterar i att de ser relativt säkra ut längst fram där. De åker fort nu, de åker 54-8, både Green och Paffett. Jämför det med Tomczyk och Spengler som gjorde 55-5. Det är deras snabbaste varvtidsnotering. Så att de har ruskigt bra speed i maskinen just nu. Och nu är Paffett, eller Green, förlåt, bara 7,6 sekunder bakom. Och varven, det är rätt många kvar att köra ändå. Vad gör Vittoris för tider? Vi ska se vad Vittoris är. Han har inte kommit under 54 sekunder på sitt snabbaste varv. Svårt att avgöra, den här live-timingen uppdaterar ju bara på snabbaste varvnotering hela tiden. Mm, bara 12 varv kvar att köra. Och ska det här betala sig för Vittoris, ja då är det nu. Inte ett varv senare som han måste börja få upp lite temperatur i däcken och kunna utnyttja fördelen av torrdäck. Mm, 54-5 på Green nu, 55-5 på Tomczyk. Det går otroligt fort för Jamie Green här i bild som laddar på och plockar tiondelar, en sekund per varv. Oj, oj, oj. Och det är inte alls dåligt det. Han har lite trafik framför sig dock som han naturligtvis kan tappa lite tid på. Men han åker klart fortare än vad Gary Paffett gör i alla fall, som är närmast bakom, det ser ni själva. Har tagit en hel del tid på britten. Där har ni honom i bild. Gary Paffett som får vara nöjd med en fjärde plats utifrån förutsättningarna då som blev i detta race. Kanske Mr. Norris Ring kommer att blanda sig i det här, trots allt. Mm. Du vet, att tjäna en sekund på ett sånt här kort varv, per varv, det är grymt. Det är ljusår. 6 sekunder bakom nu. Det är bara några varv sedan han var 10 sekunder bakom. Så att det här går, han äter in luckan fort nu. Riktigt, riktigt fort. Där han är Vittoris bakom David Coulthard. Börjar nu att ta på David Coulthard och har kommit loss lite grann ifrån Rockefeller. Då kanske torrdäcken ändå kommer in. Ja, de kommer att komma fast för sent. Och just i kurva 1 där nere där har han en svår inbromsning och där tappar han tid. Här ser vi då hur avståndet förhåller sig till David Coulthard. Mm. Plockar tid på skotten. Den meriterade skotten han har framför sig, Vittoris. Det måste väl vara bland det bästa vi har sett David Coulthard också. Jag tror faktiskt det är en femteplats. Om man orkar hålla det här alltså. Ja. Riktigt, riktigt bra race så här långt. Här har ni Jamie Green. Han är inte långt bakom nu. Han tar tid hela tiden på de båda BMW-bilarna. 4,9 sekunder. Han tar mer än en sekund per varv. Mer än en sekund per varv plockar Jamie Green nu på de båda BMW-bilarna där framme. Och vi tickar ner nu. Det är 5 minuter kvar att köra. Det betyder ungefär 5 varv det. För att varven tar ju här i runda slänger en knapp minut. Och ja, hur ska det här gå för Jamie Green? Jag tror inte det.
Det är lite för lite tid kvar för att nå fram till BMW-bilarna. Ni ser, det är inte långt fram nu till Bruno Spengler, och han åker klart snabbast just nu, Jamie Green. Tappar lite grann vid, när han har trafik. Titta här, så nära han är. Men här lämnar man ju naturligtvis plats. Oj, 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 ja, det här, det kan fortfarande bli en fight. Oja. Det kommer att bli en fight. Ja, han, titta. Ja, han tar hela tiden. Han tar hela tiden mark på de där framme. Vad är han bakom nu? Två sekunder kanske. Han har tagit in ytterligare tid. Ja, BMW:erna börjar få, åtminstone Spengler börjar bli lite nervös för sina däck. Letar blöta partier. Däremot Green bara ångar på, försöker åka så fort som det går. Och det tyder på att han har fortfarande grepp kvar i sina däck. Visst har han det. 2,9. Vi ska se när de passerar över linjen nu då. Ja, det är 2,9. Där på BMW:erna som åker långt ut. Han tar ju en halv sekund bara inlåsning kurva 1 här. 3:20 kvar. Det kan räcka för Jamie Green som laddar hårt nu bakom de båda BMW-bilarna och är på väg i kapp. Vilken fart han fick, Jamie Green, här helt plötsligt. Och vad skönt det måste vara när man känner att bilen kommer till den på det här viset. Självklart, det är underbart alltså. Och man bara växer ju bakom ratten. Och det här är ju en... Ja, det är en perfekt situation. Ja, 54,4 han snabbaste varv så här långt. Jag får det med Tomczyks snabbaste med 55,5. Han kan verkligen luta sig mot bilen. Han litar på den. Han vet att greppet finns. Och det här kommer bli stenhårt. Kanske inte om seger, men om andra platsen börjar kunna bli en fighter. Ja, andra platsen är övertygad om att han kommer att ta. Han kommer i alla fall göra ett försök. Titta så sent han kan bromsa jämfört med Spengler. Titta så sent han kan bromsa. Han är ju helt i kapp på dem där. Lite för sen inbromsning. Ja, Tomczyk ser ju ganska stark ut längre fram där. Och tiden tickar ner. Ja, han har inte en chans här, Spengler, tror jag. Han kommer att dyka på insidan i nästa hårnål här. Ja, han har bättre fart ut i chikanen och kommer definitivt, här krävs det mycket, mycket defensiv körning från Spenglers sida för om man ska klara sig. Charlie Lam där som ser orolig ut nu när Jamie Green bara dyker på. Titta, han håller spåret också. Kan han axa iväg? Han börjar ha bättre traction också än Bruno Spengler. Han är på rätt sida. Ja. Han har torrare spår där och bör rimligtvis reda ut det här. Kommer att bli fight ner i kurva 1, men Green kommer att välja det torra spåret. Han bromsar bättre. Det har ju varit klassskillnad in i den här kurvan tidigare. Ja, nu kom han långt ut, men han hittar grepp där ute och oj, så är de ihop med varandra lite grann där. Passa nu, pojkar, inte ställa till det här mot slutet. Coulthard har gått upp en placering. Coulthard är uppe för femte plats. Ja, han håller femte plats. Rockefeller ligger bakom där, men det är Rockefeller som har gått förbi Fittoris däremot. Okej, så är det. Så Fittoris har åkt ner till sjunde och tappar då på sina torrdäck. Räcker inte riktigt farten för. Kan han verkligen gå i kapp Tomczyk också här nu? Ja, det är inte långt ifrån. Det kommer att bli ytterligare ett varv. Det kommer att bli, ja. Och Jamie Green är blixtrande snabb just nu. Näst sista varvet. Nu går man ut på det sista. Spännande nu. Jamie Green på väg i kapp alltså. Tomczyk ser ut och har hyfsat under kontroll. Han är inte långt bakom nu. Några tiondelar bara. Ett par tiondelar. Kan de få... Frågan är, Janne, kommer de att hinna passera linjen innan klockan är nere på noll? Ja, det är det som är den stora frågan just nu. Det är precis gränsfall. Det handlar om sekunder. Ja, det gör det. Det är en halv minut kvar. Det är 25 sekunder kvar. Jamie Green har gått i kapp. Martin Tomczyk nu. Det kan bli ett varv till. Mercedes vill definitivt ha ett varv till, för då kommer de att vinna det här racet, tror jag. Här kommer Jamie Green nu som bromsar sent. Han provar på Tomczyk på insidan. Han klarar Tomczyk. Han pressar ut Tomczyk. Han går upp och förbi. På absolut sista momangen går Jamie Green. Han flyger förbi Martin Tomczyk som inte kunde stänga till. Han tar målflaggen. Oj. Det var det jävligaste. Jag måste dra till med ren svenska. Det var fantastiskt. Vilken avslutning. Jag tror aldrig jag sett något liknande.
Men så kallt att dyka på innen där. Han var inte tillräckligt nära. Och suveränt kört. Mr. Norris Ring har gjort det igen. Ja, det är magiskt det vi ser Jamie Green göra på de här sista varven. Hörrni, vi ska ta ett kort break innan alla kommer tillbaka i Park Vermé. Så vi tar det nu och så är vi strax tillbaka och rundar av härifrån. I samarbete med Audi. En mycket irriterad Martin Tomczyk slänger handskarna in i bilen efter avslutat race. Jag tror inte de hade riktigt koll på i BMW om det var ett varv kvar att köra eller inte. Nej, det var för det. Han borde ha stängt på innen. Ja, det, vad jag skulle vilja säga här är att han skulle ha tänkt på det långt innan. Han skulle halvvägs ner för rakan, skulle han ha placerat sig på ett annat spår, kört mer defensivt. När han väl fick upp Green på insidan, då var det för sent. Ja, då var det för sent, ja. Så att, och sen var det var ju på sekunderna så att flaggan skulle komma ut eller inte. Så att, det var ju helt otroligt, men otroligt proffsigt jobbat av Jamie Green, alltså. Fantastiskt. Mycket, mycket imponerande. Fyra vinster på fem försök här nu på slutet för Jamie Green som klappas om av Martin Tomczyk som sportsligt gratulerar till grymt bra körning. Och det är ju ingen som kan säga någonting annat i alla fall. Ja, det är mycket, mycket bra. Precis som jag sa där, man måste ge en eloge till de här tre gubbarna längst fram som utför det här på ett väldigt proffsigt sätt. Och visserligen lite sura miner men i upphetsningen, men stort tycker jag. Mycket, mycket stort. Man kan inte vara annat än tjurig om man blir omkörd i sista kurvan. Det är klart. Men när han får tänka efter så är en andra plats för BMW. Men jag tror att Tomczyk var rätt säker på att vinna faktiskt. Ja, det var han, men han var lite för säker. Han skulle ha täckt upp lite bättre. Congratulations in the last corner. Jamie secured victory. Do you want me to pinch you? Do you know you're not dreaming? Yeah, absolutely. I mean, it was what a disaster in the first corner. I mean, we spoke about the fact that the safety car should be applied, and I said, remember, it's going to be a safety car after one lap anyway, and it was a safety car after one lap. So and Gary, who was so fast, was guilty, was the victim. Somebody drove into him, so was a shame, but the race was fantastic, and Jamie did a great job. Gary ended up fourth from being 22nd at the beginning, so that's great. Wonderful. Congratulations, Norbert Haug, and back to you two. Ja, Norbert Haug som kan se lite sådär, han är tjurig över att inte Perfett fick en bet, att somebody drove into him. Det var ju Green som gjorde det. Ja, jo, visserligen fick han god hjälp av dem bakifrån, men kan inte vara tjurig för det här. Det var ett bra race, bra för DTM att få ett sånt här spännande race också. Utan tvekan, 1 timme 15 minuter och 5 sekunder, nej 5 tusendelar måste det vara där. Ja visst. Som det tog, för det är ju maxtiden är ju 75 minuter för detta race. Och Jamie Green vinner alltså efter en omkörning av Martin Tomczyk i sista kurvan. Och det är även BMW då på tredje platsen då med Bruno Spengler. Och Mattias Ekström försvann redan på det första varvet. Augusto Farfus var en av dem som kanske var med och startade karambolaget in i första böj. Kul att se F1-drävarna också, Schumacher och Coulthard. Jag har sådana bra race. Visserligen bröt Schumacher, men Coulthard en stark 50-plats. Ja, verkligen. Imponerande bra. Jag tyckte de stod och babblade här lite grann om att de inte heller såg att målflaggen var ute. Jag tror inte någon var medveten om den skulle komma ut eller inte i det där. Nej, det var precis. Alltså, när de gick över mållinjen där så tickade klockan ner på noll. Och ni ser också att regnet öser ner. Nu ska vi få God Save the Queen framförd live. Thank you.
Jimmy Green, välförtjänt, får han höra sin nationalsång. Och jag tror sällan vi har sett två så besvikna, två och tre i alla fall. Det är inte ofta man ser det som blir passerade på det där sättet. För det har man ju lite svårt att ta med sig, att man ändå blir tvåa när man blir passerad på det där sättet. Och självklart är det så. Men det är inte lätt att sätta emot när man inte har däck som orkar hålla i. Och det är bara att konstatera att Merca-bilen var lite behagligare för däcken. Jobbade inte däcken så hårt och det fanns mer grepp att ta till. Och då är det ganska lätt att komma förbi. Men det vet du, vinnarskallar, det är klart att man inte vill förlora i sista sväng. Kommande sändningar i våra kanaler kan vi ta och titta på också då. Samtidigt som vi fortsätter att dela ut pris. Här är ni borgmästarna i Nürnberg som delar ut tredje priset till Bruno Spengler. Fjolårsvinnaren som fortsätter att plocka pallplats just här då. Men Mr. Norris ringer ner. Otvetydigt kung av den här lilla banan i alla fall. Ja, så, återigen då, att det är en väldigt speciell bana. Ändra, gillar du den eller också ogillar du den inte? Och gillar du den, ja då är du snabb här. Vad är det? Så vi kan få en intervju med topp tre killarna också här så småningom då innan vi lämnar härifrån Nürnberg och Norris Ring för den här gången. I Vesa Motor är ju närmast Silverstone och Storbritanniens Grand Prix nästa helg då, som vi ser fram emot såklart. Det ska bli en riktig höjdare och det kan nog bli liknande väder också på Silverstone. Brukar kunna vara lite sådär fram och tillbaka med regnet så här mitt i sommaren i Storbritannien. Och ja, stora förhoppningar om ett bra race där också såklart. Det går nästan inte att toppa racen som vi har i F1 just nu. Nej, verkligen inte. Och den här nya sträckningen på Silverstone gillar jag ju skarpt. Och den kommer definitivt att bidra till att bibehålla spänningen i Formel 1, helt klart. Ekström faller tillbaka då med 0 poäng idag, ner till en femte plats i totalen då, 47 poäng. Gary Paffett samlar på sig några till och har 95. Jamie Green är upp nu som ny tvåa. Mercedes dubbelt upp där framme 69. Sen är Spengler och Martin Tomczyk, bara 4 poäng skiljer de två åt. Sen är det trippelt Audi då med Ekström, Rockefeller och Mortara. Innan Fittoris, Farfus, Scheider och Coulthard följer där bakom.